Gustav, måste du hålla apan med? Ja, men det här är min maskot, Torsten. Han är alltid med innan jag ska in och göra en scenisk prestation. Men det går ju inte. Men han är så liten och nätt. Liten och nätt. Nu ska vi ladda. Nej, men snälla nu. Kan du båt behöva en apa med? Jag måste ha med Torsten. Alltså, annars kan jag inte vara koncentrerad och prestera. Ja, men det kan han har varit med varenda gång när jag har gått in på scenen och gjort någonting. Ja, men det har inte varit så här trångt. Ja, men... Vi får ju inte plats. Lilla Torsten, han tar ju knappt någon plats alls. Snälla Gustav, lämna apan. Det går inte. Då ska vi se. Aj! Så, jag ställer apan här. Det blir lite bättre, va? Nej! Får du plats nu? Så jag, Torsten, lugn. Vad hjälper det att man har sminkat sig, va? Alltså, just när vi hade lärt känna varandra, när vi inte längre behövde ord för att kommunicera, när det räckte med en blick, en rörelse eller en stunds tyst, ordlös kommunikation, då är det dags att skiljas. Man får hjärtförstoring, det är riktigt sorgligt det här. Det är sista gången vi jobbar ihop, jag och domaren Stefan Holm. Tackar. Stefan, om det nu är någon stackars sate där ute som har missat hela den här säsongen, så kan jag berätta att jag har varit liksom Don Quixote i det här programmet, och så har jag haft min Sancho Panza som har hållit reda på verkligheten åt mig. Hur har det varit att byta ut OS-arenor mot den här studion i Gäster med Gäster? Jag tycker inte det har varit någon större skillnad. Jag har försökt hitta den här tävlingshetsen ändå, för det är precis lika minutiöst som jag gjorde inför OS-finalen i Aten. Mm. Problemet är att jag tycker inte att de andra har tagit det på riktigt lika stort allvar som jag har gjort. Det här är faktiskt en tävling. Du menar inte? Nej, inte du så mycket, men du vet. De tävlande? Ja. Jag förstår, men jag skulle inte vara så himla säker. För jag vet nämligen vilka det är som är på väg in här i arenan idag. Och de är taggade till tänderna. Team imitatörerna. Rakel Molin. Skådis i Kvarteret Skatan. Och röstkonstnär i radions public service. Kristin Meltzer har kopierat såväl kungligheter som schlagerstjärnor. Anna Blomberg har synts i högklackat och hipp-hipp och med hyllade parodier i Robbins. Hej! Hej! Titta, det är som Spice Girls kommer in här och bara... En röd, en blond och en brun. Va? Tant brun, tant grön och tant gredelin. Sätt dig ner, vet jag. Ni är vana att imitera. Är det någon sån här favoritmänniska som ni har rent kroppsspråksmässigt att skärdera? Ja, jag tycker att Lil Babs är väldigt rolig. Du tycker hon har ju liksom det här med naglarna och lite med tungan. Och jag trodde du hade Montazami som favorit också lite grann. Ja, men hon är också rolig. Hon är också det här just med naglarna. Lite långa naglar. Långa, långsamma naglar. Ja, lite långsamma. Letar efter svenska språket. Ja. Men kan det vara så här ibland, när man imiterar så pass mycket som ni gör, att man vaknar upp och tror att man är någon sån här Filippa... Jag är Filippa Reinfeldt. Alltså man hamnar i identitetskris. Men man kan tycka väldigt mycket om någon person så där. Mm. Och någon röst som jag vet, jo, det är Babbel Larsson en gång. Det var väldigt så här skönt. Liksom, var i den tryggheten? Liksom, att det kan landa skönt. Ja. För jag har nämligen, nu har vi jobbat ihop så pass mycket, jag och Stefan Holm. Så jag har vaknat upp några gånger och trott att jag är Stefan Holm här under den här säsongen. Och det är lite grann som en medelålders våt dröm, kan man säga, för en kille som mig. Ja. Ta det som en... Komplimang. Fråga för dig, Stefan. Jag ska försöka verkligen. Ska vi ta in era motståndare? Ja. De står i kulisserna. Här är de. Team Schlager. Linda Bengtzing har ställt upp 3 gånger i Melodifestivalen. Lina Hedlund har tävlat med Alcazar, syster Hanna och Solo. Och Markoolio, han var med som joker.
god. Hej. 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 Och så vill vi se. Lina, vilka axlar du har. Jag gjorde nästan illa. De ska bli lite rädda här. Ja, gäller för Marcolio och Linda inte nicka till heller. Verkligen. Hur mår ni? Jättebra. Ja. Laddare. Mm. Ja. Till? Det är tänderna. Ja. Ja. Ni ska få förstärkning i båda lagen också. Det är dags för team imitatörerna. Rakel Molin och be sig ut i kulissen. Hämta in er lagmedlem. Ja, en sångerska. Sångerska. Sångare. En man. Oh, Jerry Williams. Bom, bom. Bom, bom. Armhåla, någonting med... Lill-Babs. Nej! Hej! Välkommen! Men gud, vad roligt! Vilken ära! Vad roligt! Barbro, Barbro, du har ju gjort så mycket genom åren. Har du gjort gäster med gesten någon gång? Nej. Det här är första gången. Det var väl på tiden? Ja, ja. I sanning. Jag är jättenervös. Jag har tittat på alla programmen och sen Karin och Lennart höll på. Ja. Och det är ju ett fantastiskt program. Alltså. Ja, och nu är det med, äntligen. Efter lång och trolig tjänst är det här. Det är jättekul. Kom så bra! Ja. Jag tror att alla nästan i imitatörslaget har gjort det, gestaltat det vid något tillfälle. Anna har gjort det väldigt mycket och gjorde det precis innan du kom in här. Ja, va? Anna, hur känns det nu att sitta bredvid? Nej, men jag är ju nästan stum här. Ja. Jag sitter bredvid Barbro. Och Barbro slickar sig munnen när hon tittar på dig. Ja. Jag sa till Rakel, slickar inte om munnen. Och då sa alla, Lill-Babs! Ja, det är kul. Välkommen hit. Och lycka till också. Ni ska i Team Schlager också få springa ut i kulisserna och charadera fram en match och känna sig beredd, eller? Yes! Okay. Ja, men du... Ja. Stick iväg! Ja, stick iväg! TV. Ah, TV, jobbar i TV. TV-man. Programledare. Nej. Två ord. Andra. Efternamn. Efternamn. Ved. Hyvla. Yx. Yxa. Du hamrar. Hammar. Hamrar. Filip Hammar. Nej. Nej. Hammar. Men hammar är korrekt. Hammar. Det är, du kastar tillbaka. Nej, klot. Det är ett bowlingklot. Det är nej, det kastar man inte. Är det hårt? Är diskus? Nej. Det är en sten. Det är sten. Hammarsten! Hammarsten! Gustav Hammarsten! Gustav Hammarsten! Nämen! Åh, vilken energi! Wow! You're in the sound! Jag kramas och kramas. Ja, du gör det så bra. Du, Gustav, du har ju varit med här tidigare då i Team Dramen. Har du bytt lag till Team Schlager? Ja. Vad har du hjärtat någonstans egentligen? Nej, framförallt vill jag ju vinna, så det känns som att det är skönt att lämna det här dramalaget bakom sig. Det var ju faktiskt så att du tyckte det var så kul så att du ringde och tjatade in dig här i Team Schlager. Ja, jag kom in med en bomb tejpad. Nej, så kom jag inte säga nej, det var fel. Så vi har nej, men målet ikväll är att vinna över Kristin Welt. Har du har ni en speciell? Det handlar inte om underhållning. Hon ska förnedras. Ja, men det gör jag. Ja, vad härligt. Stefan, vad tror du om kvällens kamp för övrigt? Vi har ju byggt upp detta nu hela säsongen. Det här är den sista stora finalmatchen. Det är nu alltid kommer att avgöras. Så det här kommer bli en episk fight. Oj, oj, oj. Ja, det tror jag också. Det här är någonting som man kommer att skriva om i historieböckerna. Oj. Båda lagen är fulltaliga. Det fattas dock en väldigt viktig attiralj som har valts med yttersta omsorg. Hej, hej. Maria Montazami här.
tofsarnas solbrända ansikte. Ikväll fick jag minsann en utmaning. Två lag som jobbar med sina röster. Vad är det som är viktigt då? Jo, läpparna såklart. Munnen, rörelserna och läppstiftet. Så jag tänkte, jag kör rosa, tänker lite på mig själv. Så jag tog med mig den här. Vad säger ni? Mjuk, feminin, älskvärd. Och kom ihåg, det spelar ingen roll om du sjunger falskt. För har du rosa läppar så har du en rosa röst. Tack, Maria. Har du rosa läppar, har du rosa röst. Det är ren poesi varje gång och man kan inte sluta lyssna. Det är dags för den första rundan här i Gäster med gesters sista program denna säsong. Och det är sammansatta ord, precis som vanligt, Stefan. Två stycken i varje lag ska tillsammans skriva fram ett sammansatt ord. De övriga två gissar. Man har 90 sekunder på sig, vilket är hälften så lång tid som Melodifestivalen. Man får 5 poäng för varje rätt svar. Om det någonstans kör ihop sig på vägen, det är då ni drar i den rosa tofsen. Mm. Den var mjuk och fin här idag. Den låter så här. Oh no! Oh my! Vilket rosa. Det är en tofs där uppe också. Och då får ni ett nytt ord att charadera och gissa på. Men det går också en del tid när ni måste dra i tofsen. Mm. Först ut är Kristin och Anna. Då börjar era 90 sekunder nu. Oj, jaha. Huvud, idé, spruta. Positiv. Geni. Ja. Ja. Geni. Genidrag. Genibula. Genibröst. Genibröst. Va? Sista. Geni. Genisvulst. Nej, geni. Genitudde. Nej. Finne. Nej. Men vad svårt. Genibull. Nej. Vårta. Genidrag. Geninack. Geni. Ja, sitta här bak. Geniknölar. Ja. Det var tjata. Geniknöl. Ja. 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 Tränga sig före. Träng. Träng. Ja, trängsel. Ja, trängsel. Ja! Du är inte klok! Vad bra du är! Kanot. Bä. Får. Fårfälla. Oj. Va? Slaktare. Slaktare. Ja. Slakt. Slakt. Slakthus. Slakthus. Kom igen nu, kom igen nu. Ja. Stjärnor. Stjärn. Sol. Oj. Måne. Mån. Inte stjärnor. Va? Ballong. Yr. Vad fan? Ballong. Yr. Ah, bubbla. Vad är det? Ja, det är uppe i stjärnorna. Uppe bland stjärnorna. Det kan ni. Planet. Ja, ja, ja. Planet. Himlakropp. Planet, boll, jord. Var ligger det här någonstans? Vintergatan. Ja, men var är det? Rymden. Oh. Rymd. Varelse. Ja! Lås. Nyckelring. Ja, nyckelring på övertid. Du kan inte tillåta detta sista. Va, Gustav, du kan inte hålla tyst även när du... Jag har vilat rösten nu flera dagar. Alltså. Jag är beredd! Jag är bra! Tack så hemskt mycket. Anna och Kristin. Rakel, du var väldigt duktig på att gissa, men... Genisvulst. Det var en gissning. Det var ju roligt att det var just geniknöl du skulle komma på. Ja, men... Du försökte med allt. Annars. Svulst, knöl, ja. Geni liksom. Lina och Linda, ja. Är ni pirriga eller vad är det frågan? Nej, men vad bra. Vi är så laddade här. Ja, men kom ner. Kom hit då, kom hit då. Bra, flyttar vi. Jag vet inte, hämtar vi. Flyttar vi. Inte än, inte än. Nej, inte än. Sitt var. Okej, pass på. Ord ett, ord två. Ett, två. Ja. Era 90 sekunder börjar nu. Ja. Bil. Lådbil. Nej, det är hjul. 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 Ja! Bra, bra, bra. Ja, hår. Hårsäck. Nej, hår. Hårmodell. Hår. Hår. Hårklämma. Hårtops. Hår. Hår. Hårdiadem. Hårband. Hårdiadem. Vad heter det så här? Hårtops. Hår. Titta på Lina. Hår. Hårspänne. Ja! Fy fan, alltså, kom igen nu. Det är så bra, yes. Matvrak, nej, matglad! Matkör! Gustav Tentis! Dator! Nej, tv-dator, vadå? Internet. Webben. Webben. Intranetten. Nej. World Wide Web. Vad sa du? Nej. Internet. Nät. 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 Fiske. Nät. Nät.
Data! Ja! Nej, data! Hej fan, kom igen! Det är så bra! Skjut! Pistol! Skott! Pistol hot! Pistol hot! Pistol hot! Tänd till dig, Gustav! Oj, oj, oj! Nej, lägg av! Porrstjärna! Sexfång! Sexfång! Ja! Jag tog det! Jag är inne i matchen! Film! Filmstjärna! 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 Filmkamera! Filmkamera! Vadå? Hjärta! Hjärtslag! Hjärta! Hjärtattack! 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 Säg någonting! Du får inte skrika! Förtvilad! Gråt! Du stressnöter! Lök! Lök! Tårögd! Lök! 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 Ja, det här var spännande och kul, Stefan. Ja, de ringde från Vada precis. De vill göra dopingtest på er två sen efteråt. Det är så skönt att man har hamnat i ett lag där man har någon som jobbar på samma sätt. Ni måste ha tagit någon till otillåtet. Det är inblandat här, men jag vet inte exakt vad. Men de kan testa er efter programmet. 20 poäng till team imitatörerna. 4 rätta ord. Men 9 för team Slager. Det måste vara rekord! Jag tror bara ni mig. Jag tror bara ni mig. Det är rekord som bara sjunger om det. Ja, men det här börjar ju bra får man ändå säga. Det är dags för nästa runda som består av klassiker. Våra upppeppade lag ska charadera en mening på kortast möjliga tid. Och om det korvar ihop sig, då får man dra i tofsen, Stefan. Det får man göra, men då får man 20 sekunders tidstillägg. Och samma sak gäller om det andra laget gör sig hörda och får chansen att gissa. Just det, för man kan ju blåsa in sig och blåsa till sig initiativet i den här charaden också. Och om man känner att ah, men vi kan det, vi kan det, vi kan det. Hur låter man då, team imitatörer? Det är bra. Och bara för att säga det så har vi också torkat av dem där med alkogel, alla era instrument. Sen förra gången, förra laget var här. Teamslaget, hur låter ni? Herregud! En tonartshöjning på det där, vi har ett bidrag! Ja! Eller hur? Det var så vi tänkte. Första duellen går mellan gästcharadörerna, precis som vanligt. Gustav och Barbro är det som ska gå upp i ringen och göra upp. Och det är Barbro som får börja. Kom igen, Barbro! Kom igen! Lillbabs, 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 lillbabs. Känn ingen press, känn ingen press! Alltså, snälla. Hela din karriär har lett fram till just det här. Åh, herre. Nej då, vi är med dig. Det kommer att gå så bra. Här finns vi. Mm-mm. Varsågod, Barbro. Förvirrad. Förvirrad. Är det en person, Barbro? Springer. Stressad. Stressad är bra. Stressad vadå? Stressad. Nunna. Stjärngosse. Bagare. Kock! Stressad kock! Ja, men vilken typ av kock? Stressad. Stressad tv-kock! Ja, tack! Ja, stressad tv-kock. Irrar. Går vilse. Går vilse. Går. Stressad tv-kock går. Till. Ut. Ut för. Går. För. Går framåt. Går framåt. Ut. In. Ut. Går uppåt. Går iväg. Går. Han går ur rutan. Går ur rutan. Går ur bild. Går. Men mamma, går igenom. Ja, går igenom rutan. Ja. Går igenom rutan. Ja. Stressad tv-kock går igenom rutan. Och. Får. Tappar ryggen. Får. Får. Skärsår. Skärsår. Skär. Skär. Skär sig. Skär. Skär. Får skär. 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 Inte skärsår, men skär. Skär hud. Skär är. Skär. Får ärrad hud. Skär. Skär i fors. Skär. Sår är. Dra i tofsen. Dra i tofsen. Nej. Nej, dra inte tofsen. Skär. Vi har skärsår, men det är inte skärsår utan skär. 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 Ja! Stressad tv-kock går igenom... Tyst!
stressad tv-kock går genom rutan och får skärskador, ingenting annat. Här måste man nästan ha piska för att hålla tyst och lugn och ro i salongen. Gustav Hammarsten, välkommen fram. Kom igen, Gustav! Ja, Gustav! Det var jättebra. Kolla här. Snälla då. Enkelt då, jag vet. Jag vill gärna stå här ett tag. Ja, jag känner lugnet och tryggheten. Ja, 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 ja. Och lukten. Ja, vi kör nu, Gustav. Ja, vi kör! Ja, tryck på den där. Okej. Okay. Jag tror jag ska gå och rycka ett toppsen. Och nu är tv-person. Det är tv. Slagergrupp, slager, artist. Melodifestivalen, ja, sångare. Ja, Melodifestivalen. Melodifestivalen. Lockar. Lockar. Bra, bra, Lina! Oj, lockar. Miljonpublik. Tittare. Tittare. Tv-tittare. Blandad publik. Lockar. Bloggare. En loppa. Dammig publik. Rätt. Det är fel. Skor. Ja, det är skräp. Bajs. Lockar. Nya. Nya! Melodifestivalen lockar nya. Nya tittare. Ja. Nya stjärnor. Nya stjärnor. Nya stjärnor. Att. Men. Som. Nära. När. När. Ja, bra. När. När. Melodifestivalen lockar nya stjärnor. När. När. Men. När man. Man. När man. När man. När man. När man blir. När ramlar, faller. När man faller pladask. När man. När faller. När man faller. När man trillar. När fallet blir. När man. När man. När man. När man lägger. Lägger. Kom igen! Melodifestivalen lockar nya stjärnor. När man lägger. Okej. Energi på bord. Är det första eller andra? När man lägger. Lägger av. Delar du någonting? Ja. Lägger av. När lägger. Man... Deltävling! Ja! Ja! Jag lägger så mycket tid på det där! Tyst! Deltävling på varandra! Nej, Melodifestivalen lockar nya stjärnor när man lägger deltävling på... På himla... På himla ralv! Det är... På... Stjärna på... Test! På måne! Ja! Han är... Ja! Han blev en varulv på slutet. Frågan är om deodoranten kommer att hålla in i nästa runda för Gustav. Melodifestivalen lockar nya stjärnor när man lägger deltävling på månen. Det var väldigt mycket energi i salongen. Frågan är, hur gick det här? Stefan? Det var tajt. Mm. Lill-Babs var riktigt, riktigt snabb. Ja, visst var hon! Ja. Tack, Stefan! Oj. Nu är det höjdare! Men en tumme upp till Gustav och Team Slager. 10 poäng, 55 mot 20. Jasså! Och min ära, vi ska se om imitatörerna hämtar igen det här nu. För det är dags för en sprakande färgstark duell mellan Rachel Molin som redan är på väg ner och Marcolio som fortfarande sitter kvar. Är du helt Rachel? Alltid! Okej, ja, nu börjar jag. Ja, okej. Två ord. Första, bak. Verk, nej. Bakslug. Bakslug. Va? Snyggt. Två ord. Hustru. Hem. Hus. Hus. Hem. Ja, fortsätt. Det är inte hus, det är något liknande. Ska hus vara med först? En form av hus. Ja. Villa. Villaägare. Ja. Villaägare. Bakslug, villaägare. Bra. Gräver. Upp. Upp. Gräver upp en gran. Gräver upp en oj. Gräver upp. Ska det inte vara någon liten ord emellan? Gräver upp. Nej, gräver upp. Gräver upp en rot. Gräver upp en stubbe. Ja. Gräver upp. Ja. Bra. Gräver upp stubbe. Stubbe. Bakslug, villaägare, gräver upp stubbe. Ber, vill, ber och ber. Om. Ber om. Nej, ber bara. Ber. Nej. Okej, okay, och då ska du ha ett ord innan om då i så fall. Ber. Ja, just det. Kom igen. Vem ber hon? Ber. Två ord. Ber. Ah, överraskning, skratt, skatt. En skatt är det. Ber skatt. Det verket. Skatt. Skattfogden. Är det ett helt längre ord vi ska göra? Skatt. Kallas de här? Skatt.
Skattverket, skattefogden, skattepolisen, fogden. Nej, vad kallas de också? Skatt. Skattemyndigheten, juristen. Skatt. Kommer han, skatt. Advokaten. Skatte, han kommer. Skatt. Vad heter han som kommer då hem? Nej, vad fan! Kronofogden. Kom igen, Rocker, kom igen. Skatt. Det är skatt. Det där. Skatt. Skattmannen. Skatt. Vad heter han som kommer och ska hitta? Slager. Skattemasen. Skattmasen. Är ni med nu? Tiden tickar här. Baksnugg vill ägare gräver upp stubbe och ber skattmasen om pengar, råd. Nej. Om rotavdrag. Ja. Ja. Baksnugg vill ägare gräver upp stubbe och ber skattmasen om rotavdrag. Helt enkelt. Är jag är åksjuk. Vad är med honom här nu då? Han mediterar. Ja, jag är inne på bubbla. Se till nästa, se till nästa grupp bara. Nu! Kör, Marco! Vad flippar du? Ska vi se här. Jag vet att det kommer bli ett ord i taget. Marco! Kom till mig nu. Marco! Yr, full, vimsig, full, yr. Vimsig, virrig, snurrig, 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 simhoppare, kapten, fallskärmshoppare, fallskärmshoppare, vadå? Karlsson på taket! Ja! Ja! Snurrig Karlsson på taket. Åker, flyk, krockar, krockar, han är skadad, krockar. Med. Vem krockar med? Snurrig Karlsson på taket, krockar med. Vimsgren! Oj! Stålmannen! Stålmannen! Tänk att hon såg det. Och... oj, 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 alltså. Och vadå? Och får... Det blir... Aj! Tyst! Skadar sig. Tar, aj. Visst! Och skadar... Och river! River! River, skadar, rispar, ruskar, fiskar, foskar... Vandrar, se om! Plåst om, plåstra! Plåstrar om! Plåstras om! Plåstras om! Bra, Lina. Av. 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 Snurrig Karlsson på taket krockar med stålmannen och plåstras om av... Nej, skärva! Skärva Fabbe! Skärva Fabbe! Nej, nej. Det är enarmade, det är enögbad pirat. Blodsvälte! Skinny, du är... Fot i din potta! Du är han som har... Läderskin! Läderlappen! Ja! Karlsson på taket krockar med stålmannen och plåstras om av läderlappen. Och jag vet inte, det är nog rekord i energi här inne också, Stefan, vad säger du? Herregud! Det är inte bara energin som är rekord. Det är också tiden som är rekord för säsongen. Va? Marco, en minut, 16 sekunder, 10 poäng till teamslager, 65 mot 20. Superhjältar får ju ofta omöjliga uppdrag och ett sånt skulle kunna vara att gå och shoppa med en personal shopper utan att få säga ett enda ord. Det är det våra deltagare har råkat ut för även denna vecka. Stefan, vad ber de sig? De har bett sig raka vägen till min favoritbutik, nämligen Sportaffären. Man ska handla tre saker på 90 sekunder, men man får inte säga ett enda knyst. Vi får se hur det går för Anna Blomberg. Byxor, cykelbyxor, träningsbyxor, träningsoverall, tröja, set, träningsset, overall, träningsset. Andra ordet, ja. Två ord. Under, ställ. Här, varsågod. Andra ordet. Två ord. Simma. Simmuffar, puffar. Kom. Här. Varsågod. Andra. Två ord. Sko. Sula. Sko. Dragkedja. Känga. Häl. Hälkopp. Ja.
Bra jobbat, Anna. Ja, tack. Tack. Du, när använder man en hälkopp egentligen? Du, jag har ingen aning. Nej. Men Stefan kanske Stefan vet. Kanske vet. Ja, om man är lite instabil i hälen kan man ju stoppa en sån i skon så håller man ihop det och undviker att hälen rör sig för mycket i skon. Jag förstår. En liten kopp, ungefär som kaffet är för koppen. Kaffekoppen är för kaffet, så är den här hälkoppen för hälen. Ungefär så. Den fångar upp helt enkelt. Ja. Håller ihop. Ja, fiffigt. Det är dags att se hur det går för Team Schlager som skickade ut Linda Bengtsson. Promenad. Gå. Ryggsäck. Här är ryggsäck. Jättebra. Och springa. Svettband. Det är nästa. Här. Varsågod. Du och jag. Springa. Tokiga. Galna. Vatten. Lite svettiga. Vatten. Vattenflaska. Sov. Energidryck. Ja! Energidryck. Typ här. Energy recovery. Carboloader. Ja. Recovery drink. Linda, du. Energidryck. Det är det sista du behöver. Man skulle kunna tappa det på vätska och sälja det som energidryck istället faktiskt. Stefan, hur slutar den här bataljen? Jag vet inte om du kommer ihåg friidrotts VM 87 i Rom. Först sprang Benny Jonsson 100 meter på 9,83. Dömdes bort för unga doping sen. Sen hoppade Costa Rino att få 0,9 höjdhopp. Och Jakob Hård skriker exalterat att rekorden står som spön i backen. Lite i den situationen har vi nu. Annas 1,08 är en kanonbra tid i det här momentet. Men Lindas 45 sekunder är ju alla tiders rekord och 10 poäng till. För sammansatta ord igen och imitatörerna måste stå på tårna. Det är dags för några som inte har gjort sammansatta ord tidigare att visa vad de går för. Rakel och Barbro. Du står och sitter med öppen mun, Barbro. Kom ner här nu. Kom ner nu. Rakel, tänk på att tiden går hela tiden, eller hur? Ja. Tänk på att tiden går hela tiden. Ni har 90 sekunder på er. Tyst, inte mer. Att göra så många ord som möjligt. Vem är första? Nu. Vem är först? Vem är först? Arm. Ja. Aj, kiss. Kiss, arm. Kiss. Är det kiss? Nödig. Nödig. Kiss. Vad är det kiss? Kiss nödig. Nej. Aj, tag. Men gör ni samma ord ni. Eller? Ja. Nej. Vem gör först? Kiss. Jag är först. Ja. Men inte kiss. Nödig. Vad tar hon sig någonstans? Vad tar du sen någonstans? Nej, men vadå? Ja, könet, säg det. Ja, vad kallas det också? Ja, säg det. Snippan! Eller? Slida. Snipparm säger man väl inte, va? Snipp, men hallå! Musarm! Bra, tjejer! Bra! Nu kom igen! Rickard! Det kommer de aldrig ta. Vad är det där? Rickard! Korobian! Apa! Det är bara du som vet om det, bara. Apa! Orangutang! Schimpans! Krokodil! Nötter! Ekorre! Affasen! Och Rickard! Rickard! Det är bara Barbro som vet att... Va? Vad gör han? Vad gör han? Tapsar! Nej! Jaha! Nej! Tapsläm! Nej! Nej, men Barbro, lugna dig! Ja, men krokodil! Ja! Det är du som är en sån! Jo! Äta! Det finns en tofs, tjejer. Dra i tofsen nu så det är ditt! Kom nu! Lina! Nu drar vi var du kom! Ja! Vad är på? Snuskummer! En man! Man! Starke man! Starke man! Starke man! Boksare! Stålmannen! Stålman! Stålman! Snyggt jobbat, hörni. Frågan är om det räcker mot nästa gäng. Det är två energiknippen av rang. De kan störa ut varandra. Vi får se hur det går. Vi kommer inte höras. Jag kan inte, precis. Gustav och Marco kom. Kom igen, boys!
Är det, ska du vara nummer ett? Eller? Ja, vad vill du vara? Ja, jag kan vara nummer ett. Jag är nummer ett. Jag är nummer två. Ett, två, oss. Ja. Era 90 sekunder. Okej. Okay. Börja nu. Full yr. Oh, det blir... Yr väder. Mark. Ring. Du, banan. Bananskal. Bananskal. Ja. Men, hallå! Oj, nu är det... du, mål, skott, skott. Mål, ja, du är stolpen. Stolp, skott. Bra. Och du äter, tallrik, skråmål, bestick, mumsbit. Och du är en matbagare. Du är pizzabagare, pizzabagare. Liten tv, liten barn. Jättekom. Är det barn? En dvärg. TV-barn. Nej. Du är barnarbetare. Du är kort. Nej, men... kort växt. Ja, men vad kort kub. Kort film. Film. Nej. Nej. Hus. Det är... Kort hus. Kort hus. Bälte. Midjebälte. Midjebälte. Nej. Nej, bälte. B-bälte. Bibelbälte. Ja! Ja! Oj, oj, oj. Och simmare. Sim. Stark. Stark. Vågmästare. Du dricker. Finland. Ja, det är för lätt. Stefan, hur gick det här? Det gick ungefär som vanligt denna kväll, ska jag väl säga. Ja, team imitatörerna, svåra ord får jag säga. Ja, det var det. Ni fixade två av dem, kommer upp i 30 poäng. Team Schlager bankade iväg med 7 ord, 35 poäng till 110. Oj! Snuskhummer och bananskal, alltså. Men det här är långt ifrån över. Vi ska dra några klassiska charader innan det är dags för slutrundan. En duell mellan Lina och Kristin tycker jag är på sin plats. Kristin, du är först ut. Jag ska... Jag har en ny strategi. Ja, berätta. Den är så här. Ja. Man bara tar det lugnt. Jag ska inte stressa upp. Och så är man tyst då. Ja, och tyst. Nu börjar vi! Nej, men gud, jag har knappt läst mig. Fokus, Kristin! Fokus! Fokus. Okej, ja, vi är med dig. Tiggare. Sitter. Uteliggare. Ja, eller? Lite ledsen. Inte uteliggare, men... Du... Hemlös! Ja, bra. Hemlös. Ja. Hemlös, vadå? Ja. Hemlös råtta. Hemlös gnagare. Hemlös hamster. Bra! Hemlös hamster. Det är bra alltså. Springer. Flyr. Flyr. Ah, ja. Åh, det går så bra. Hemlös hamster flyr. Från regnet till flyr hagelstorm. Hagelskur. Hagelskur. Åh, gud, ni är med mig. Ja. Ja, kör. Och ser, upptäcker, hittar. Bra. Ni är så fantastiska. Hittar. Skydd. Oh, skydd! Bakom! Under! En sången är Lorin! Under kjolen! Under tyget! Under kjolen! Kjolen! Ja, på vem? Vem? På Lorin! Nej, det är en kar! Thomas Leva! Jamen då! Hemlös hamster flyr hagelskur och hittar skydd under Thomas Dilevas... klänningsar! Ja! Eller hur, va? Bra taktik. Lina, Kristin! Hemlös hamster flyr hagelskur och hittar skydd under Thomas Dilevas klänning. Äntligen får man svaret. Det var en hamster alltså, som byggde tält där under. Lina? Jag står redo. Ja, kom då. Kom igen nu! Okej. Varsågod, Lina. Gräver. Inte gräver. Nej. Oj då. Två ord.
Du, är det första eller andra? Det här är någon näthandel, första. Internethandel. Nu, Stefan. Nej, du... Ja, du delar ut saker. Det är valuta. Webbhandlare. Nej. Grävande journalist. Grävande journalist. Nej. Ah, vänta. Ja. Andra ordet. Presenterar. Kastar ut pengar. Sår. Nej. En. Ja, du är en hund. En hund. Okej, okay, kopplad. Nej. Ja, du är fri. Frikopplad. Fri. Uppkopplad. En hund utan koppel. Uppkopplad. En hund utan koppel är... Vadå? Lös. Aktig. Nej, lösaktig. Lös. Nej, den är lös i tvåan. Vad är det här då? Lös. Arbetslös! Ja! Bra! Bra! Jag såg mig själv! Ja! Jag såg mig själv! Arbetslös. Arbetslös. Bombare. Nej, tokstolle. Pyroman! Pyroman! Sätter eld! Får! Fjött! Får eld! Stöt! Får brännskada! Du blir rädd för elden! Oj! Tänder! Får tändning! Får tändning! Nej, vad händer? Får het. Inom eldbranschen. Nej, som brandförsvaret. Skogsmulle, du försöker få en eld. Du ska grilla korv. Du har med. Nej. Eld. Eld. Brass. Man är eld. Brass, vadå? Eld. Scout. Eld. Eldvakt. Eld. Vad är det för, är det ett yrke? Eld. Eldvakt. Vad fan gör eldvakt? Det är jätteenkelt. Vad är en eldare? Ja. Aha! Arbetslös pyroman får ett jobb som eldare. Men, tyvärr. Sorry. Men det här kan inte. Nej, det är kort ord. Mixi. Nej. Kaxi. Call me. Nej. Man. Vadå? Vad gör du? Arbetslös pyroman får ett jobb som eldare. Eldare för? Inom. Du går ut. Utbränd. Utbränd, bra. Och går upp i det. Lina. Arbetslös pyroman får hett jobb som eldare, blir utbränd och går upp i svåra. Ja, nej, vi var dåliga, du var kanon. Jag var ganska bra. Stefan, hur slutade det här? Lina, kommer du ihåg Herace? Åh, jag älskar det. De hade gyllene skor och vann. Du hade silverskor och... Kom på andra plats. Ja. Och dessutom är Marco... Ditt rekord är tangerat. 1,16 Kristin, men 10 poäng till team invitatörerna. Bra, Kristin! Ja, men det var bra! Nästa duell går mellan Linda och Anna. Det är så roligt. Ni ser inte det, men de är så otroligt tända här. Lindas ögon är en decimeter utanför huvudet. Men det är Anna som får börja. Ja, och det var Anna! Måste vi vara med? Det här var det enda chans. Ja, men kör. Oh, herregud. Lycka till, Anna Blomberg. Ja, okay. Sekreterare. VD-sekreterare. Skriver maskin. Maskinskriverska. Journalist. Författare. Receptionist. Författare. Författaren till och med. Författaren, två ord. Ja. Är det första ordet nu? Talar. Talar. Skanderar, föreläser. Härmar, en gorilla. Apar djur. Efter. Härmar. Författaren. Något sånt där. Gorilla. Har du läst någonting av honom? Eller henne? Sluta. Vi säger författaren. Nej, två ord. Jag vet nog. Hon försöker nog kanske göra... Författaren. Ska vi komma på namnet? Ja. Det är förnamnet här kanske. Gorilla, apan, björn. Björn Ranelid! Blir. Du. Egofixerad. Nu är det Björn då, eller något? Eller blir jag? Du
blir det porträtterad, avmålad och skulpterad. Han är med i Hamlet. Avspeglad. Han är en opera, det blir en opera om honom. Filmad. Han blir påkommen. Ja, vilka är det som står fokuserad där? Vilka är det där? Han blir med. Nej. Kolla nu. Kameran står där borta. Kameran står där borta. En regissör, kamera, en regissör, regisserad. Han blir parodierad. Vad sa du, producent? Han blir. Jag säger, kameran står där borta och Anna står här. Vad är Anna för något? Skådespelare. Hur svårt kan det vara? Författaren Björn Ranelid blir skådespelare. När? Bra. När? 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 Han blir skådespelare med två ord. När? Med två ord. Möts. När musen gnagar den hunden. Fåret. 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 Lammet. Lammet. Get. Ja, får. Fårskallen. Nej, ni var inne på get, va? Get. Get. Nej, ja. Tackan. Lamm. Du får inte mima så där himla mycket. När? Jag är bäst. Du kan ju vara får eller lamm eller get. Killingen. Ja. Killingen. Han blir skådespelare Killingen. Författaren Björn Ranelid blir skådespelare när Killinggänget. Gud vad svåra charader. Killingen. Löses upp. Bröstar upp sig. Tuttar upp sig. Nej. De lyssnar. Låter som. Låter som. Låter som. Låter som. Hör. Gör. Ja. Gör. När Killinggänget gör comeback. Sin tionde film eller något. Gör sin... De gör multisuccé. Tio. Fem fingrar. Vad gör de? Men... Krage. Knapp. Knapp. Vad är det där? Jag ser inte. Tre. Knapp. Vad är det för något? Det är ingen annan som ser heller faktiskt. Ett mönster. Ruta. Ruta. Vad var det där? Vad gör de, Anna? Snibb. Krag. Snibb. Vad, vad är det med att ta det lugnt? Gör en grej. Den... Räkna. Finger, fingerfärd. Fingeramsa. En tumme, pekfinger. Gör pekfinger. Räknar. Två. Tumslag. Fler nyanser av brunt. Ja, fler nyanser av brunt. Anna! Ja, det var bra. Det kunde man ana när det var Killinggänget. Författaren Björn Ranelid blir skådespelare när Killinggänget gör fler nyanser av brunt. Linda, kom igen med jackan. Få feeling på golvet, Linda. Kör inte feeling. Kom igen, Linda. Kör nu. Okej, ja. Okej. In. Ut. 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 Tråkad. Ut. Gott. Ut. Ut. Räknad. Uträknad. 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 Boxare. Ja. Ja. Med. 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 Dryck. Det är, med vatten. Glas. Vatten. Glaskäke. Glaskäke. Ja. Wow. Glaskäke. Glaskäke. Nu tänker vi till. Blir. Tänk till nu, Linda. Blir. Det behöver inte göra något. Bra, bra. Blir. Räknad boxare med glaskäke. Blir. Blåst. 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 Blås. På. På. Och konfekt. Nej, nej, nej. Nej, stjärnglansen. Räknad boxare med glaskäke blir blåst och... Blåst och... Blå, uppblåst. Blåst. Och ut. Uppsjungen. Blåst diva. Blåst sångdiva. Blåst och... stjärna. Blåst. Ja. Stjärna. På nytt född. På nej. Nej, var kommer det ifrån? Blåst. Är det stjärna? Är det någon vi söker? Nej, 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 nej. Stjärnor har en sån här. Idrottsstjärna. Blåst. Blåst på stjärnglansen. Stjärn. Kommer. På stjärnstatusen. På, hoppar. Vadå? På stjärn. Du ger upp alltså. Nu får du är slutat. Du ger upp. Nej. Stjärn. Ah, vänta. Gammal avdankad. Lägger. Lägger av. Jag. Ja. Ja. Vadå? Artist. Vad gör du? Du folkar. Artist. Linda försöker säga att alla. Vad är artist? Stjärnartist. Artist. Hon pekar på. Vad fan? Vad har vi meningen? Det är pallet. Jag får måste dra. Nej. Artistkarriären. Ja. Kör bra! Med och. Inte artistkarriären då. Karriären. Karriären bara. Ja, ja, karriär. Ja. Uträknad boxare med glaskäke blir blåst och karriären går. Går. Åt, går i. Går i. Stöp. I det. Går i. Går i. I det. Går i. Går i. Tur. Går i. I går i. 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 Uträknad boxare med glaskäke blir blåst och karriären går i kras.
Ja. Men herregud. Steffe, får jag kalla dig så efter alla dessa program? Ricardo, visst. Hur gick det här? Anna kämpar och slet som inkarnationer av Björn Ramli. Det har en imitation att göra framöver. Men Gullspångs gulaste skor tog 10 poäng till team Slager. Till synes ointagligt, men det är det ändå inte trots allt, för det är dags för ronden med stort R. Ni som håller på med Melodifestivalen, ni vet att man i slutet kan få hela 965 poäng eller något sånt och vinna hela tjotaballongen. Ungefär så är det här också i stafettcharaderna om man har toppat formen. Stefan, berätta reglerna. Precis, stafettcharader eller medley eller potpourri om ni så vill, lagkapp. Budkavle, whatever. En i varje lag charaderar ett ord. De övriga tre gissar. När man har fått fram rätt svar springer man upp, plingar på klockan och nästa man eller kvinna tar plats på golvet och charaderar vidare. 90 sekunder på sig. Tar man för lång tid på sig för ett ord får man höra en signal som låter så här. Och då får man snällt gå och sätta sig helt utan poäng. Varje rätt svar ger 10 poäng. Team Slager tog in en fantastiskt underläge första matchen. Invitatörerna tappade en stor ledning i sin första match. Så att... Ja, men prata inte om det. Nu kör vi. Upp det. Men team Imitatörerna kanske har lärt sig av den läxan. Vi får se hur det går. Alla, båda lagen får ju också ett ämne som ringar in alla charader. Och Team Slager, ni har svenska vinnarlåtar i Melodifestivalen. Det var enkelt. Ja. Det är lätt för dig att säga, men för Gustav kanske det inte är lika lätt. Nej. Vi ska spruta låttitlar på dig, Gustav. Mm. Är hela laget beredda? Ja! Ja! Är ni beredda? Ja! Era 90 sekunder börjar nu! Nej, det går inte. Är det... nära, öppna din dörr. Den vilda, den vilda. Nej, du skugga. Loreen, Euphoria. Nej, det är glatt. Åh, vad härligt. Nej, vilda, vi ska mitt namn. Nej! Främling, främling! Vilken dålig skugga. Är ni med nu? Bra meditationer! Ja! det är... Take me to heaven! Nej, det blåser sen. Jag har en egen måne. Jag har en egen måne! Nej, vad är det? Satellit! Satellit! Bra, bra, Gustav! Bra, Slager! Oj! Ja. Hopp och kärlek. Lyssna till... Nej, tro hopp och kärlek. Det är en kille. Är det en man Las Vegas? Nej. Du hoppar och studsar. Vem är det? Måns Zelmerlöw. Tre! Det är Erik Sade! Nej, ja. Sade! Hopp, manboy! Det var duschen, manboy! Kom igen, Gustav! Men han vann inte. Oj, okej. Blås! Stormvind! Stormvind! Vi fångar en stormvind! Bad, det är vattenvågor. Det låter tungan. Fjärna som Coca-Cola! Solvind i vatten, nej. Vad låter som? Tunga! Kärlek i tunga. Vad betyder det här? Kärlek! Läpp! Det är läppar ner dig! Smaka! Vad är fan? Din läpp var som en buss! Waterloo! Ett annat språk är det ju! Och där! Se mig! Diggelo, diggelej! Just nu! Fuck you! Ja, just nu! Just nu! Är det slut? Du var bra! Det är över! Åh, vad svårt det här var! Ja, det var svårt! Gud, vad svårt det var! Det där var ingenting, alltså. Det var helt Waterloo. Annat språk. Vad tänkte du på Waterloo där? Water! Men du skulle fira personer! Nej, men det är ett nytt språk! Innan ni släpps ut i manegen, ja, men börja här. Att, ja, ni får börja där. Och ni har redan rest er upp och det är väldigt vad ni står på tårna. Så ska vi titta lite på förutsättningarna inför sista. Tre rätta titlar ger er 30 poäng. 150 sammanlagt. Team Imitatörerna, ska ni vinna det här så måste ni fixa 12 ord på 90 sekunder. 11 ord och vi har en oavgjord match. Är ni med nu? Ert ämne är TV-världen och först... Först ut i Barbro! Kör! Presentatör! Person! Hallå! Lill-Babs! Programledare! Ja! Ja! Kom igen! Kameraman! Ja! Kamera! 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 Oj, oj, oj! Programledare! Titta! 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 Tittar!
Flertalet publik tittar. Räknar publik tittar räknar siffror. Ja! Ja. Det var så lätt. Jag kör igen. Oj, hjälp. Skrämmare. Skräckfilm. Sångerska. TV-program. Titta mot stjärnorna. Strömmel, trampa i klaveret. Direkt sändning. Okej. Okay. Kom igen nu, Barbro. Barbro, nu. Nu. Ja. Emanus, kort. Ja, bra. Bra. Det var inte en charade. Skräck, nervös. Man ser skräck, nervös. Ja. Nervositet. Ja. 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 Kom igen. Där, kamera, strålkastare. Ja. Ja. Kom igen. Kom igen. Morgon, morgon, TV. Morgon, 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 soffan, morgon, soffan. Kom igen, Barbro. Toff, toff. Nej. Publiken gång, foyer, utgång. Vad heter det? Utgång. Ja, backstage. Kom igen nu. Sminkös. Sminkös. Hej. Publiken. Var? TV-publiken. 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 Slutsignalen. Jag förlorade räkningen faktiskt. Varsågod och sitt, hörni. Det är snart färdigt. Vi får gå in och duscha då. Nu är frågan. Hur många ord fick de ihop egentligen? 63. Stefan. Mina damer och herrar. Schlagersångare. Imitatörer. Lillbabs. Fantastiskt kämpat. Vi har en otroligt jämn match. Det har aldrig blivit oavgjort i det här programmet förut under hela serien. Det blir det inte ikväll heller. 10 ord, 140 poäng, men vinnare är... Nej, men lägg 10 säsongen till ända. Om Gud vill och tygen håller så är vi tillbaka igen nästa år. Tack alla ni som har tittat. Tack alla ni som har tävlat. Tack Stefan, vad ska du göra nu? Nu ska jag hem och kontrollera lite resultat, siffror så att det inte blir några fel på säsongen, för det får inte bli fel här. Det låter jättekul, får jag följa med? Självklart, jag har ny miniräknad och allt så det är skitligt. Kanon. Tack så mycket också kvinnan som har jobbat hårdast på redaktionen med att välja tofs till varenda program. I love you. Vi ses! Hej då! Hej, hej! Här sitter jag, er egen lilla ambassadör, Tofs. En liten tofs. En ganska moppig liten mops, men ändå väldigt intressant. Tung, tjock, fet, härlig. Burri, burri. Oj, man blir ju nästan rädd själv. Dra i den här ståndiga tofsen. Ja, då lider min tid mot sin slut. Jag vill tacka gästen och gesten för att jag har fått vara här. Och som en riktigt bra fasiken. Hej då från Los Angeles.